Finlands äldsta dagstidning, Åbo underrättelser, utkom första gången den 3 januari 1824. Inför 200-årsjubileet blickar vi tillbaka på händelser och människor som har format den tidning vi känner till idag. Välkomna med! Ända sedan 1824 har ÅU fyllts av aktualiteter i form av dagsnyheter, men också av reklam för olika produkter och evenemang. Också av familjenotiser om dödsfall, vigslar, födslar och förlovningar. I samband med att ÅU gradvis blev allt mer digitalt från slutet av 1990-talet utvidgades också möjligheterna för annonsörerna att nå ut med sina budskap. Historiker Kristoffer Holm skriver ÅU:s 200-års historik och har under arbete med denna bland annat fördjupat sig i tidningens digitala frammarsch. Det började på tidigt 80-tal då det här fick redaktionen de första datorerna, och sen i början på 90-talet så fick chefredaktören och den andra redaktören internetuppkoppling. Internetanvändningen ökade och man blev mer van vid att både jobba, läsa, använda internet på andra sätt. Paul Söderholm, du blev IT-ansvarig på ÅU när ÅU just hade tagit sina första digitala steg, och du var kvar i nästan 20 år ända till 2018. Hur ser du på de här första stegen och vad hade det för konsekvens för tidningen? Ja, det var ju först liksom en enkel webbsida med en ledare och 3 artiklar, och största uppgiften var närmast att man skulle dra in folk för att börja prenumerera papperstidningen. Och sen blev det e-tidningen i något skede, och sen i något skede så kunde man sen börja koppla ihop med vårt prenumerationssystem, så man då kunde liksom logga in och läsa betalda artiklar. Och sen i något skede så kom det en betalmur. Hur har ÅU:s webbtidning klarat sig så där i en nationell jämförelse? Ganska bra om man ser på tidningarnas förbunds det här priser som de delar ut. ÅU:s webb har då flera gånger blivit bästa lokaltidningswebben i Finland. Så att det är ganska tydligt att även om det gick lite långsamt i början och man sakta prövar sig framåt, så lyckades man till slut. Och man också får med läsarna, det är interaktivt, och framförallt så satsar man på det lokala, och det visar ju att de lokala nyheterna är viktiga också på webben. Att livet är lokalt. Exakt. Här sitter ÅU:s försäljnings- och marknadsföringschef Anne-Marit Itänen, som har koll på dagens ÅU-annonsörer. Vi började med digitala annonspaket 2015, så ett tag sedan. Cirka 10% av försäljningen kommer från digitala annonser. Annonsintäkterna är väldigt viktiga för oss, eftersom en tredjedel av våra inkomster kommer från annonserna. Och jag ska säga att också det här liksom betydelsen av annonsintäkterna ökar i framtiden i och med digitalisering. ÅU behöver alltså annonsintäkterna, och annonsörerna behöver nå ut till tidningens läsare. En win-win-situation med 200 år på nacken. Historieberättande är alltid subjektivt i någon mån. Nu ska bli riktigt subjektiva och personliga och se på ÅU:s annonsering genom ett par släktingar till mig. Min mormors farmors far, John Julin, var bland annat apotekare och affärsman och grundade Finlands första bank, Åbo Sparbank, 1822. 4 år senare, 1826, annonserade han i ÅU enligt följande. En yngling eller yngre man med vanliga skolkunskaper, god handstil, någon kännedom av tyska språket samt vana vid böckers förande kan vinna fördelaktig tjänst då han sig hos assessoren John Julin anmäler. Familjenotiser har ingått i ÅU i nästan 200 år. Den 19 juni 1914 ingår min farmors förlovningsnotis som låter så här. Förlovning har eklaterats mellan juriststuderanden Rolf von Hausen och fröken Kerstin Furuhjelm, dotter till generalmajoren Edvard Furuhjelm och hans maka, född von Anderstad. Min farmor var förlovad 4 gånger och hade 14 friare. Min farfar har sagt att han kom på god 15:e plats. Gemensamt för ÅU:s annonser i alla tider, i tryck eller digitalt,
med syfte att sälja eller meddela om livets stora händelser är att det i första hand har gjorts på svenska. Mer om AU som språkrör för svenskan i Finland och finlandssvenskan i nästa avsnitt. Vi ses då.